Många väljer idag öl utan tillsatser. Lars Jansson däremot gör det inte. Snackar du för skit? Jag köper göbillig fulöl på internet. Sen filtrerar jag bort baglet själv. Vi har ju en förening då. Jag är supplement där, va? Jag kan ju de här grejerna. Du, den här var ingen bra det. Alltså vanligt folk, de begriper det inte, va? Man måste filtrera fulölen ordentligt. Är tillsatserna borta nu? Riktigt öl bryggs på malt, humle, jäst och vatten. Inga tillsatser, bara öl. Inslaget sponsrades av Spendrups original. Har du fin öl? Jag får slumpen. Kära dagbok, jag hade besökt två kusiner från Stockholm i helgen. Schysst. Schysst. Jätteschysst. Supernice. Schysst. Schysst. Jätteschysst. Schysst. Jätteschysst. Supernice. Jätteschysst. Jag vet inte varför det är i Norrland. Men jag antar att det blir bara sig själva för en stund. Är du ledsen? Det är ju världens hålligång ikväll. Ja, en liten surprise för dig. Ja, lugna ner dig nu. Lugna ner dig nu. Jag kommer, det är ju världens hula baloo här borta. Nej, då, jag ville visa dig. Wow. Du är en riktig kompis. Har någonting som andra saknar. Jag är Ipren, den intelligenta värktabletten. Mot värk och feber är en effektiven. Smärtstillande, febernedsättande. Jag är Ipren, det är helt enkelt intelligent. Jag har antiinflammatoriska egenskaper. Bra mot muskelvärk, ryggvärk och ledvärk. En Ipren 400 milligram hjälper oftast bättre än två receptfria tabletter med paracetamol. Till exempel Alvedon vid huvudvärk, mensvärk och tandvärk. Jag är Ipren, den intelligenta värktabletten. Ipren söker själv upp var du har ont. Hur går det med firman då, Rocky? Ja, det går jättebra. Det är flytt på det här företaget. Titta här. 12 guldskivor, det säger väl en hel del. Och Ivo? All tid går ju åt att få svara i telefon och det är ju jag som måste ta det. Vad svettigt. Slå av värmen, Britta. Kom med här så ska ni få se studion. Vi spelar in här. Ja, men då går vi vidare. Kom med här. Men du, hur är det med lokalen? Dra in magen så jag kommer förbi och fram. Ja, det är någonting som inte riktigt stämmer. Men du, om man tog och släppte in mera ljus. Men... och gjorde lite schysstare arbetsplatser. Oh! Och höjde taket här. Och så drog in lite skönt bredband, va? Och gjorde om lagret till konferensrum. Och tog bort den där äckliga mattan. Vi skulle det fungera mycket bättre då. Men... det är bara att du snackar med värden så fixar de det. Men nu har ju inte vi Vasakronan som värd. Inte? Nej. Vasakronan. Välkommen till en bättre värld. Jaha. God man, en flammig kaffe tack. Snåla inte med limet, pojk. Man behöver ingen lim. Inget lim? Är du dum på riktigt? Ja, det gjorde vi ju bra. Oh, är det köbekager? Viva, det limfria trägolvet från Tarkett. Hallå där, är det som är Kleopatra, va? Jag ska bara rapportera att det ser mörkt ut med den här pyramidbygget, va? Vet du, det finns inte en snar på toppen och alla bygger sådana här svinser nu, va? Så att vi kanske blir klara. Någon gång, va? Ja, runt Kristi födelse och bara... Vi har redan fått hjälp av Nisse. Nisse? Nisse från Manpower. Jaha, det var en sån där du tänkte på. Ja, men det där är ju gipsplattor, va? Kommer rasa ihop efter sandstormen här, vet du? Men visst, behåll den där du. Jag skickar en faktura för jag har ringt under massa killar nu här. Och Jerk har ju hyrt vinkelslip och allting. Fan. En del skriver.
skriva böcker. En del bygger hus, en del gör musik med toner i. En del jobbar på sjukhus, en del tänder ljus. Det är säkert bra, men det är inte vi. Spagetti, tomater, olja och färskost, kaffe och kattmat och ris. Vi kan segla var som vi gjort själv. Vi kan segla var, jobba varje helg. Vi kan segla var som inte bra. Vi kan segla var varenda dag. Prova våra coola ekologiska varor. Hej! Hej! Vårt snabbaste bredband heter XXL100. Med det får du upp till 100 megabit per sekund. Bland det snabbaste du kan få faktiskt. Vi kan dessutom leverera så här höga hastigheter till över 1,4 miljoner hushåll. Så bor du i ett komhemhus är chansen stor att just du kan skaffa XXL100. Det här är riktigt bra och stabila bredband. Det är alla våra bredband. Jämför oss gärna på den här sajten. Hej då! Hej då! Hur firar man jul i er familj då? Ja, vi brukar faktiskt fira jul hela familjen. Vi brukar först och börja med att äta mat. Och då har vi massa små rätter på ett bord. Precis bredvid bordet där vi sitter. Sen efter det så kollar vi på Kalanka klockan 3. Det har vi gjort varje jul faktiskt. Det börjar bli lite av en tradition. Efter det så delar vi ut julklapparna. Och då har de legat hela dagen under granen. Och jag tror att det var i vår familj som vi kom på det faktiskt. På julen får man ta från det undre lagret också. Jaha. Får aldrig vi göra i vår familj. Hej Kai! Hallå Börje! Hej Kai! Hallå Börje! Hej Kai! Hallå Börje! Hej Kai! Hallå Börje! Hej Kai! Hallå! Hej Kai! Hallå Börje! Hej Kai! Hallå Börje! Hej Kai! Hallå Börje! Goodbye Kai! Hallå Börje! Scandlines, Helsingborg, Helsingör och Rödby Puttgarden. Spara både pengar och mil på den raka vägen till kontinenten. Vi seglar hela tiden till glädje, ja, för de flesta. Hörde du, jag börjar tröttna på det här. Visst vad vi borde göra? Nej, får jag höra? Jo, alltså vi borde byta skorsten, det borde vi. Jag tycker när man... Ja, verkligen. Olé! Få hit bollen, Kim. Vad håller ni på med det uppe, hörni? Ända sedan Ulf Fred i butiken så verkar det ha stikit honom mot huvudet. Enkel middag, 4 lax. Och jag steker inga konstigheter. Lite dessert, det är ju alltid trevligt, eller hur? Och jag steker. Solglasögon, sjukt viktigt när man steker. Sjukt viktigt. Livet är fun. Fun light. Nej, jag bara skojar. Sen är det ju sånt lite skön musik när man steker också. Man vill ju vara fresh. Exakt, vad väntar vi på? Att bagglen ska sjunka ner till botten där. Sjunker tillsatsen, ja. Jag tror det. Kära dagbok, i helgen stack Ullis från Åke igen. Ska du sitta där länge eller? Men Gunillas kusin är ju singel. Kom ner så får du en ostsmörgås. Men för helvete Åke! Nej men tjenare. Jag vet inte varför han glider ner.
Kanske tänkte han på att det finns fler träd i skogen. Var det kallt där uppe? Nej. Var är brudarna? Hallå? Vet du vad brudarna är? Har ni fest eller? Fest? Nej. Innan du tränar hårt och äter klokt, börja med Kellogg's Frosties som en del av en bra frukost. Läckra spröda majsflingor med socker och massor av energi. Kellogg's Frosties, de är great! Är ni beredda? Ja visst. Kellogg's Frosties smakar gott. Väck en tid i dig. Kellogg's gör mer av din frukost. Anka, den låg på bordet, men så plötsligt kom den tjuv införande genom fönstret och stal din Kalle. Ja, men pappa ringde genast till polisen som skickade hit sin specialutbildade serietidningsstyrka. De sökte överallt, vände upp och ner på allting, till och med på mormor. Till slut hittar de ett spår. Har ni sett mina grillvantar? Tjuven hade tappat sina grillvantar. Varför gör mamma inbrott i sitt eget hus och skär min Kalle? Polisen tror att mamma är en ukrainsk spion som jobbar för den franska regeringen. Det är därför mamma går där för franska. Och vad tror du hon lär sig där då? Attack la maison avec les... Grill. Kalle Anka och company. Våra historier är bättre än dina. Nytt nummer ute nu. Ja du Sonny. Yo yo Sonny! This one's for you brother! Vad är det här för skit? Ja, det är ju den här rapporten. Det får du skriva om. Tills på måndag. Ja, du, det blir svårt. Till på onsdag kanske. Jag svarar på måndag. Måndag morgon. Du har hela helgen på dig. Jag har hela helgen på dig. Vad sa du? Vad sa du? Men vad är det som har hänt? Vad är det som har hänt? Har du problem? Har jag problem? Snälla Åke. Det var snälla Åke. Kläder från Blåkläder. Ungdomar från Amerika. Blåkläder, awesome quality, American? No, they're from Sweden. Yeah, right. And they're called Blåkläder. That's what I said, Blåkläder. Hej bloggen. Ja, snart är det gamla året slut. Vem bryr sig? Fredags outfit. Jobbets. Ganska glassy.
kycklingfilé, om man vill vara lika snygg som jag. Och vad håller du på med här inne? Nej, ingenting. Veckans kåt var bra. Ja, bra. Min chef, så himla oskön. Vem bryr sig? Inte jag i alla fall. Gott nytt år alla bloggläsare, eller tittare. Tja, tja! Tillsatserna borta nu. Eternity. Rosa skinkor. Hur kan man visa sig för någon som är så gammal? Ni tror jag är fattig. Inte råd att ringa. Vad ni ska få smis. För 1,75 per minut ringer jag och kallar. Oj. Dygnet runt. Till vem som helst. Va? Till föräldrar, kusiner, magistern. Försvinn. Bort med rumporna. Det finns en dag då man kan andas ut. Man slipper chefens tjat. Kommer hem till slut. Since I moved here, all I do is mys and mys. Yes, we do. Det är dags för fredagsmys. Om du tror är det sista jag gör. Snart är det fredagsmys. Hoppas inte föräldrarna stör. Nu är det slut på veckan. Det är dags för fredagsmys. Du kan väl köpa något åt oss, snälla mamma. Ja, men bara något litet. Men det ska vara något spännande och något man kan leka med. God. Men det är ju tre önskningar på en gång. Det går ju faktiskt inte. Det går ju faktiskt inte. Jo då, med Kinderöverraskning. Kinderöverraskning är spänning, leksak och choklad i ett. Jättebra idé. Tack, Kinderöverraskning. Just det, Kinderöverraskning uppfyller tre önskningar på en gång. Anything? Not a word. We can do this the easy way or the hard way. I know nothing. Nothing, huh? You wanna play tough? You can't hurt me, pig. A pig? Today I'm not a cop. It's just you and me. You're calling me a pig, huh?
Vad har vi sagt om det här? Fan, Tommy. Va? Varsågod. Tack. Åh, glögg! Varsågod. Jaha, mammas då? Alltså, du är så himla fin. Ja, du också, Jerry. Årets predikant. Oj. Men kan du gå? Ska jag gå? Till väst eller till ost? Du är så himla pinsam. Slappna av. Ulf, glöggen är alkoholfri. Jaha. Fjortis! Petter och jag, vi är goda vänner fastän mycket olika. Vi tycker om olika saker. Petter är julbent, jag är kobent. Petter promenerar, jag kör bil. Petter är spinkig, jag är välbyggd. Men en sak har vi nog gemensamt. Polly! Åh, oh, vad gott det luktar. Bouillabaisse. Vill du ha hjälp med någonting? Får jag en puss? Mm. Nej, men sitt. Åh, oh, herregud. Jag kommer ner. Ja, det är bra. Hej. Det här är helt otroligt. Vilken överraskning. Här sitter vi och äter middag på balkongen och så får vi en bouillabaisse på oss. Hej. Jag vet inte hej, hur den har kommit in, hej, men det var väldigt oväntat. Hur den har kommit in här, till oss, på balkongen. Ja visst. Utan tillsatt socker, vad är det här? Men älskling, har du gått på det här? Köpt en ketchup utan socker? Ja. Den har ingen smak. Men du har ju ätit den i 2 veckor nu. Har jag? Mm, du sa att det smakade gott alldeles nyss. Det kanske jag sa, ja, man kan väl ändra sig. Jag har ätit Felix ketchup i 100 år, tror inte jag märker någon skillnad. Nej. Pappa? Ja? Vad är Kamasutra? Men pappa? Är det din bok, pappa? Ja, du, jag kan inte se det härifrån. Varför är hon naken, tanten? Du förstår att hon blev sjuk. Hon fick feber, så bry dig inte om det, du. Hon fastnat. Maten är klar. Nu finns 10 nya rätter från familjen Dafgård i Källby. Hoppas det smakar. Pappa, i den där boken. Mamma, man pratar med mat i mun. Nu har jag hackat löken. Nu tar jag en morot och skalar. Jag fräser löken i en gryta. Jag rör ner lite mjöl. Och 2 deciliter vatten. Jag hittar inte decilitermåttet. Det är bara mjölk. Här är det. 1 deciliter. 2. Nu har det börjat regna. Dags att filea gösen! Hur går det? Bra. Nu är jag tillbaka! Så där ja! Vad gör jag nu? Okej. Nu tar jag stekpannan! Kära dagbok, jag var nere hos Leonardo häromkvällen. Jag spelade Defender och det andra, det glodde på TV. För bandet Killer Instinct. Jag tycker folk ska se upp för det här bandet. De är ju inte riktigt kloka. Rent livsfarliga faktiskt. Du, är okej om vi lirar lite? Okej, ta det bara långt. Små, små ord av kärlek, små, små ord av ömhet ska vi ge varann. Jag vet inte varför det gillar Norrland, men jag antar att det vill vara sig själva för en stund. Och nu får välja nu, din fulöl med tillsatser eller äkta öl utan tillsatser. Ja, då tar jag ju... Nej,
Nej, vänta här nu. Då har du vänt här till din fördel, va? För jag kan ju... Hur är nu? Åh, vad gott.